Ja, vi måste härifrån. Jag är med. Kom här, bakom, ja. bakom. Kom, här. Ja. Eller vänta, vi är här. Här är fan. Vi ska ut här. Ut här till höger. Genom den röda. Här ska vi ut. Nej, är det någon uppe? Det är en med. Ja, skjut det. Honom. Fan, vad det laggar. Var försiktiga så att vi inte skjuter varandra. Ja, han är död. Jakob, ska du kolla vad han har? Nej, han har ingenting. Det var en hatchet. Aha, okej. Okay. Ja. Laggar det för alla, ja. Eller? Ja, jag tar ju det där. Tror jag. Men nu kommer igång. Så, nu verkar jag ha cyklat upp. Om ni kommer över på den här sidan av vägen. Så, då kan vi stryka en i alla fall. Det är jävligt bra. Ja. Han var nog inte lika nöjd med sin spån. Nej. Det här diket som går här vid den här elstolpen, stora eltornet typ, vid lastbilen. Vad var det? Jaha, det var någon som gick in i traktorn. Det här lastbilen. Jag fast med kepsen. Ja. Jag kommer i kapp nu. Ja, det är framåt. Ja. Kolla höger. Ja. Täcker bakåt. Ja. Jakob täcker bakåt. Jag går... Ja, det här är bra. Framifrån va? Ja, framifrån. Ja. Ser du något? Nej, skott. Nej, bra. Framåt höger. Ja. Följer vi den här vägen bara så kommer vi komma direkt till bron. Ja, framåt. Ja. Avancera framåt. Ja. Jag tänker framåt. Till lastbilen. Tänker du framåt? Jag är... Precis, jag är bakom dig, Jakob. Ja, stanna vid lastbil. Ja, jag går fram till det här stora eltornet här. Ja. Kolla höger. Vi är så långt ut på vänster flank nu som man kan vara på den här delen av banan. Du, någon vill inte bilen? Ja, bakom. Ja. Var försiktig, han är död. Han är död, bra. Ja. Han hade typ ingenting på sig, eller bara en liten pistol. Ja, han hade en yxa. En yxa, ja, det är bra skit. Han har inte. Så var försiktig. Ja, andra sidan järnvägen. Andra sidan järnvägen. Andra sidan järnvägen. På bron? Där är han. Nej, på andra sidan järnvägen. Han ligger där. Öppna eld. Jag flankar. Var är han? Ja, han är nere. Ja, han är död. Ja. Bra. Jag går här. Jag är på andra sidan bron nu. Jag är på andra sidan. Vart var han? Nice. Exakt. Japp, jag ser honom. Bra skott. Kan vara en scab. Gå någon fram och kolla honom. Var försiktig. Jag går fram. Jag kommer över till hans sida. Ja, jag täcker bron. Jag är på vänster sidan. Ja. Ja, men det är såhär stripper clips typ. Oj, där hade vi någon på andra sidan bron. Han är nere. Snyggt. Fördelen med ett bra sikte. Ja, eller hur? Det är riktigt nice. Jämnar ut oddsen lite. Men scab ser alltid fientliga mot... Ja, mot oss. Ja, precis. Mm. Exakt. Så vi ska försöka använda distansen till vår fördel nu. I och med att det är relativt lugnt. Det har inte varit så jävla mycket skottlossning, så... Tobbe, du kan nog röra dig uppåt till den vita bussen. Ja. Folk uppe i tornet, rakt fram under byggkranen. Ja. Han hoppade ner där, men han var där uppe och sprang vid byggkranen. Och du hann inte skjuta på honom. Vi är framme vid den vita bussen. Han var väldigt långt fram. Det var en operatör i så fall, om han bara hoppade ner. För du sköt inte på honom. Nej. Ja, det där är operatörer. Yes. Vi kan sikta på dorms i alla fall, jag vet inte. Kommer du, Tobbe? Ja, är vi kranbilen nu? Ja, vi ser dig där. Ja, jag rycker fram till sandsäckarna. Ja. Du har ingen som täcker just nu, men... Så, här framme kan det också finnas scavs i buskarna, så var försiktig här.
Ja, jag rör mig framåt här. Det här lilla bensinskjulet, macken, som ligger här framme till vänster. Kan någon springa fram till den? Så täcker jag. Ja, jag springer om 3, 2, 1 nu. Ja. Tobbe, vet du vilket hus som Jakob hade kontakt vid? Vet du vilket han menar? Om du kommer fram hit till mig och kollar höger så kommer du se typ så här ett halvfärdigt hus precis framför en lyftkran typ. De var uppe i det huset. Ja, jag kommer. Jag tycker vägen här framåt. Vid den här lyftkranarna. Ja, exakt. Ja, Tobbe. Den högra eller vänstra? Den vänstra eller? Ja, precis. Nej, den högra. Ja. Du kan komma. Nice. Jag ska se här. Det ser för jävla cool ut. Okej. Shit. Det där är operatör. Vad finns det? Framåt. Ja, framåt. Längs vägen. Det här är huvudvägen. Ja, och skulle jag dö nu, så är det den här vägen rakt på, förbi vägen. Okej. Kontakt längre ner på vägen. Vilken väg? Ja, där. Huvudvägen. Ner mot bussen. Ja. Okej. Höger eller vänster sida bussen? Höger sida om bussen. Vid fören. Jag har skjutit honom. Han är död. Okej. Fast nu. Ska vi fortsätta på vänster sida vägen här? Ja, vänster sida. Ska vi ut i skogen? Eller höger skogen. Fram till vänster ligger dorms. Gör det. Ja. Ja, någon har redan gått in här. Andra våningen här. Eller vänta, jag tyckte den var öppen. Jo, den är öppen. Någon har redan gått in där. Ja. Är det någon som har ett automatvapen? Alltså, helt automatiskt? Nej. Nej, bra. Fuck it, då går vi in då. Hagel är väl bra. Jag går vänster. Kan någon fortsätta framåt? Fortsätta framåt. Den som är sist in, kan den ta och stänga dörren? Ja. Okej. Så bara håll så att ingen kommer i ryggen på mig bara. Ja. Jag tror att det är någon som skjuter utanför dörren här. Ja. Kom Tobbe, kommer du fram och täcker korridoren? Ja, en avrättad här uppe. Shit. Så det är tre spelare som är döda. Så det är två stycken kvar. Här. Ja, han skäver med... Ja, just det, han skäver. Ja, här kommer man ut på taket. Stört bra om man har bra sikten och så. Här, kontakt. Skäv. Ja. Skäv. Skäv död. Där vid sophögen. Till vänster. Ja, kontakt. Han är död. Han hade en AK. Eller en Saiga. Han är död. Ja. Vill ni två loota dem så kan jag täcka här uppifrån. Ja. Var? I trappen. Dog du? Nej. Jag sprang upp. Okej, bra. Han hade stor ryggsäck. Wow. Jag tar eld, vänta. Granat. Okej, vänta. Där, kontakt. Är du med Tobbe? Ja, jag sitter här och lootar den här killen av för trappan. Ja, täck sidodörren där bara. Han kommer upp via den dörren. Ja. Den dörren som är mot trappen så att säga. Men han som var i trappen, undrar var han tog vägen. Sköt honom.
det där var jag. Va? Jag fastnar på de jävla lådorna. Jag ska gå fram igen och kika. Ja. Vänta, var försiktig där. Var försiktig och komma ut igenom. Okej. Okay. Ja, han var här nere i trappen. En stor ryggsäck. Hade han ett hagelgevär? Japp, han är död här. Ah, jag fick honom. Vänta. Vi går på här nu. Ja. Okej, bra. Loota honom inte på en gång. Nej. Jag går höger, du går vänster, okej? Okay? I korridoren här ute. 3-2, kör. Ja, tom. Lugnt. Jag går ner på bottenvåningen. Tobbe, du kan komma ner. Ja. Ska bara ta hans ryggsäck. När vi går ut härifrån så kommer det vara ett par bilar parkerade till vänster. Där har jag skjutit ihjäl en kille. Ja. Är det någon som går? Ja, jag går. Bakom dig. Ja. Okej, fuck it. Ja. Kan någon gå fram och loota honom som ligger där framme vid den vita, blåa bilen där? Ja, jag gör det. Tobbe, det finns en till åt dig här ute så du kan komma ut också. Där borta, snett upp höger. Till höger om andra byggnaden. Där ligger en till snubbe. Borta vid parabolen där typ. Vilken parabol? Går jag till rätt håll? Ja, det gör det. Det är bra skit. Eller, Hopp, kontakt. Jesus. Jag går framåt, varmåt. Ja. Tänker någon sidan bara. Jag hade 19 läskar. Vilken av dem? Ja, whichever. Jag tar vänster. Jag bara lootar den här snubben lite snabbt, jag behöver mag. Ja. Nej, jag vet inte, jag fastnade på utsidan. Ah, du! Ja, det är jag. Herregud, höll du på att skjuta här? Ja. Nej. Looking good. Det är någon som har blivit skjuten där uppe vid den där trucken ser det ut som. Det är en röd jävla text eller så är det varningstext på. Ja, nu är det någon här framme. Okej. Okay. Var? Det är blå bilen. Här nere eller? Ja. Han är nere. Vem är det som skjuter? Jag. Uppe på taket, i skorstenen. Taket, skorstenen, var? Här, rakt fram, ja, sätt... Ja, jag har koll. Jag tar. På hörnet där. Japp, snyggt. Nere. Täcker någon ner mot... Vänta, jag måste fixa... nya skott i... Ja. Många senare, så. Jag får inte någon kommer i ryggen på oss också. Ja, jag kollar bak. Ja. Kan ni täcka den där blå bilen därifrån? Ja. För då går jag fram. Genvägen är stängd i alla fall. Stängd och låst. Ja. Var det en skäv eller? Ja, det är en skäv. Han har en fin ryggsäck och en saiga om någon vill ha. Bara vi här uppe, verkar det som. Jag är ute på baksidan, jag gick igenom bensinmacken. Jag är ute på baksidan. Så jag hoppade över röret här, så jag är på baksidan av röret. Det stora oljeröret. Kan någon komma över på min sida av röret här bara? Det är vid sandsäckarna. Ja, jag kommer över. Om du löper och sen hoppar upp. Ska jag avancera till skåpbilarna? Va? Hopp! Tre stycken här framme. Jag känner att jag inte kan... Där! Någon... Ja, jag hoppar över. Vänster sida. Ja. Tobbe, kommer du fram här till mig och bara täcker framåt? Ja. Så att de inte... Ja, jag fick en i benet. Ja.
Japp, en är nere, nice. två kvar. Jag har avancerat till lastbilsläppet. Japp. Kontakt framåt. Japp, en död. Jag tror inte att jag... Är det du som är bakom vita bilen, eller? Jag är inte bakom vita bilen. Nej. Vita bil. Där framme. Vita bilen. Vita bilen på höger sida. Är det det? Är det någon där? I diket. Ja, jag tror det. Granat. Granat. Ja, jag tror det. Han är nere. Snyggt. Snyggt. Är ni klara nu? Ja. Tänker bakåt. Du går vänster här, jag går höger. Okej? Okay? Okej. Okay. Kör. Ja, tomt. Så jag täcker. Sen den här självmordsgrejen. Självmordsgrejen som jag snackade om. Där ska man alltså vara riktigt försiktig när man går ner i såna här ställen också. För här kan det sitta en jävel som är bara redo med en handgranat. Och bara, haha. Time to get out, it's good to go. Sådär, bra jobbat. Cool.